Jag heter Jakob Gunnarsson och jag är från Knäred och jag har gjort McBumble. Jag bor i en liten by så nästan alla känner till att det är jag som har gjort en egen hamburgare på McDonald's. Bearnaisesåsen är den viktigaste delen i hamburgaren. Jag älskar bearnaisesås. Självklart skulle jag bli besviken om någon beställer McBumble utan bearnaisesås, men den är säkert god ändå. Ja då, och nu kan du smaka Jakobs burgare McBumble på McDonald's. Men skynda dig, det finns bara till och med måndag.